Jag undrar, vad hette konstnären som packade in olika byggnader i tyg, till exempel riksdagshuset i Berlin? Fontana, Cristo, Mago eller Giacometti? Shit. Ja, Frida. Ja, jag är lite... Har du en feeling här nu? Jag känner mig otrygg, tyvärr. Jag vet exakt hur de ser ut. Vi hade en tavla på, kanske om det var Triumfbågen, inpackad i detta, i mitt 80-talshem. Det är inte Giacometti, tror jag inte. Han gör ju de här smala gubbarna. Just det. Cristo Mago. Fontana är en ost. Jag skulle ju chansa på C. Mago. För att jag, magkänsla. Mago. Ja, alltså, I don't här know, är frågan Sofia. Om vi ska ringa eller 50-50. Ja. Det är de två livlinorna ni har kvar här. Ja, precis. Alltså, det är... Men vad händer om det blir så här, Mago och Cristo? Ja, det är lika svårt då liksom. Mm. Ja, det är det. Men, det är egentligen inte en bra fråga för 50-50. Ska vi köra? Vadå? Ringa Vanna? Eller vad menar du? Ja. Var inte hon bra på sånt här? Jo. Ja. Vi ringer Vanna. Eller? Har ni kommit fram till något? Vem vill ni ringa? Vi tänker ju att Vanna är bra på det här. Vem är Vanna? Vanna Rosenberg. Det är vår kompis, skådespelerska Vanna Rosenberg. Ja, hon är ju fantastisk. Nu känner jag, om vi ringer Vanna, då är jag omgiven av skådespelare här. Exakt, det känns bra, va? Det känns bra. Eller? Ja. Bra, då ringer vi Vanna. Eller vad säger du? Nej, ja, du är lite osäker. Nej, men nu gör vi det. Okej. Okay. Nu gör vi det. Andra livlinan, ring en vän. Och när jag säger från och med nu, då får någon av er läsa frågan. Vi ringer Vanna Rosenberg. Ja, det är Vanna. Hej Vanna, det är Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Hej! Hej! Frida och Sofia sitter i en knipa. De har haft det jättebra, fram till nu kan man säga. Och nu behöver de din hjälp på 150 000 kronors nivån. Är du redo? Ja, jag är redo. Vad pirrigt. Ja, bra. Låt inte pirra för mycket bara. Ni har 30 sekunder på er och era 30 sekunder börjar nu. Ja. Vad hette konstnären som packade in olika byggnader i tyg? Till exempel riksdagshuset i Berlin. Cristo. Fontana, Mago, Cristo eller Giacometti? Cristo. Tack Vanna, vi älskar dig. Ja. Love you. Jag älskar er med det. Puss, hej. Yes. Vanna. Jag blir så lycklig. 150. När man har intelligenta kompisar. Ja. Alltså, B, Cristo. Vi ska inte gå händelserna i förväg här. Ni har inte svarat än och jag har inte sagt att det är rätt. Jag vet att det är rätt. Jag tänkte Cristo innan. Ja, men varför sa du inte det då? Nej, men jag vågade inte. Nej, varför? Jag blev, du måste ju slänga ut det. Men jag blev så otrygg. Ja, men nu känner jag mig jättetrygg med Vanna. För Vanna är också världens tryggaste person. Ja. Jag är så trygg. B, Cristo. Har ni tänkt klart? Ja. Det här är underbart när du säger... Hade ni inte tänkt svara Mago egentligen? Nej! Nej. Men Cristo har rätt svarat, ni har 150 000 kronor! Är du säker på att du inte vill svara Mago? Va? Lyssna inte på Sofia, mig. Nej, lyssna inte på mig. Jag är bra på han. Det är bra. Tack! Ja.